Dom har visat upp sin makt, gjort det klart och tydligt att de skiter fullständigt i Det de rustar upp till kamp, redo att plundra ännu ett land. De skiter fullständigt i Tänk på alla krig de hjälper till att sponsra. Tänk på alla liv de hjälper till att krossa. Tänk på alla smutsiga affärer, räcker kolonisatörer. De skapar det tredje världen, Tänk på hur vi hamnar i första början. Mörka delar i historien de försöker döja. Tänk på hur de har på våra länder. Något som pågått allt för länge, något som händer och som håller på att hända. Nu kan man inte se deras agenda. Hela vår jord håller på att vända. Och framtiden har symptom utav västvärlds kirurgen. Men nu är det bara upp till oss själva. Om vi kan ena så ingen inte lämna. Nej, säg någonting till MS. MS, party nytt. Ikväll har vi superparty här. Och nu ska vi shotta. Vi shottar något rött. Jag tror det är T-röd. Det kan vara röd likör. Och det är gott. Det smakar ungefär som körsbär. Är de med? Är de med? Ja, det ser faktiskt ut som rekord. Jag har målet illa redan, men vi kan kolla på om jag spyr nu. Jag ser här, spyr jag om det. Matte. Här går filmen. Allting är för mig uppenbart. Och sluta djupa mitt folk. Nosotros vemos lo que está pasando. Está pasando. Så sluta snacka skit för vi ser vad som händer. Han har inte ont i ögat. Jag tror han fick snor i ögat. Eller också var det någon som slog han? Det vet vi inte. Det gick jävligt fort. Flaskor och grejer över helvete och bloden spruta. Men fan vad stryk de fick. Det vet ni. Den här, den går jävligt fort. Typ 160. KSS går den typ. Tror jag. Linjen. Där ska de byta öga på. Jag får en sån här Terminator-öga, heter du? Uff. Abo. Nu är det kallt. Vi ses nästa gång. Vad är det? Vad är det?